Tjena, tjena. Välkommen till ett nytt avsnitt med... Det dagliga stålet, inte större podden. Större podden är separat. Dagliga stålet med Julian och sidekick Benjamin. Exakt. Vet du vad jag gjorde precis innan vi stack ut, Julian? Ja. Jag la den perfekta no-wipe-shitten. Alltså, shit. Vet du hur den går till? Alltså bara separera skinkorna så mycket det bara går och sen... alltså intensivt. Nej. Kolla, you can't force it. First of all, you cannot choose the shit has to choose you. Okej, okay, så här funkar det. Du känner att du behöver skita. Och det, du bara vet om att det är en bra skit. Du bara vet det från början, för skiten har valt det, ja. När du går och skiter så kommer du ut en perfekt... Du vet om att den är perfekt för den känns perfekt. En perfekt korv. Och så plums. Ingen stänk upp i röven. Det låter plums, men det är sånt plums som ett fucking simdykare, du vet. Simhoppare, när det inte ens kommer någon stänk. Eller hur? Ja. Och sen när du ska torka, så bara är det ingenting att torka. Det är perfekt. Det är vackert. Ingenting att torka. Och sen när du ställer upp och ska spola, så ser du att det ligger inte skit där. Och du tänker, vänta, hade jag ens en skit? Skiten har försvunnit. Bajsen har försvunnit. Någonting vi måste börja göra är att byta från papper till en bidé. Det känns... En vadå? Alltså en bidé, det är sånt som skjuter vatten i röven. Alltså sånt som typ så... Alltså, en sån japansk. Jo, exakt. För alltså, man ska ju inte använda fucking papper på röven. Det är som att få hemorrhoids och shit. Och det är typ så, det känns jätteohygieniskt jämfört med vatten typ. Ja, alltså, och då är det bara sitta där och låta göra jobbet. Men det är bara, do you trust the water to make you clean? Alltså jag har hört att det ska vara mycket mer cleant än toapapper. Jag vill inte ha något. Man vill inte att det ska vara liksom en, alltså, en liksom bögupplevelse varje gång. Liksom. Det ska ju... på tal om det, jag tänkte på det faktiskt nyss. Alltså gymmet vi ska till nu är ett sånt gym där det är större sannolikhet att du blir kickad för att du råkar prutta högt än om du typ skriker bög i gymmet. Det är så här, det är ett manligt gym. Det är ett old school manligt gym där om du pruttar, du bryter mot alla fucking koder för att du pruttar högt. Typ, alltså det är bara principiellt liksom. Men det är fan svårt ibland, så jag, alltså, speciellt under squatsen. Så. Ja, för min del. Vet, den skiten kommer aldrig att lämna mig. Nej, jag vet. Så här, vet, ett tag så var det lite så här pinsamt och så vidare. Jag kunde prutta när jag kör knäböj nu. Alltså, det ändrar ingenting. Och jag tror att alla som har kollat på mina videos, det är typ så 50% chans att man får höra pruttar om det är en leg day. Inte i andra fall. Ibland så vet jag om att micken får att låta som att det kommer ut en prutt när jag tränar. Och det kan, jag vet inte vad det är för något. För ibland får jag kommentarer. Jag var rätt säker på att jag inte pruttar. I den videon. Men så här i knäböj, det it's a 50-50. Ja. Ja. I alla fall, dagens uppdrag idag, det är body boner, så att det är liksom ingen viktkorthet, utan så här bara det ska se ut som att vi har maxat blodtryck liksom. Det ska se ut som att vi liksom håller på att spränga som tomater liksom. Det ska se ohälsosamma ut. Det ska se ohälsosamt ut. Så fucking bra. Du vet, jag lyssnar på podcast och du vet, jag älskar att de tar upp någonting som jag faktiskt har funderat mycket på. För inom bodybuilding, det är ju blodtrycket som är problemet. Alltså ja. Du vet, du kan liksom ha lite såhär... kolesterolvärden off och dina, du kan ha höjda levervärden och du kan till och med du kan ha högt kreatinin för njuren och allt sånt där. Men i slutet av dagen så är det fucking blodtrycket som spelar roll, eller hur? Jo. Det roliga är då att om man kollar på någon typ, jag minns inte vem det var som sa det, typ Nasser eller som bad för jättelänge sedan hos läkaren, bara skithögt blodtryck. Han bara, du vet, det här är inte bra. Han bara, du, ifall jag inte hade haft högt blodtryck så hade jag inte kunnat stå upp. Så jävla bra, det hade varit här. Och sen nu i en nyare podd så hörde jag, tror det var Chase Irons. Han bara, ja, yes, det är ju bra med lågt blodtryck. Jag tar ju mediciner för lågt blodtryck. Han är jättebra, låg puls, lågt blodtryck och så vidare. Han bara, I just wonder if it might not give me the optimum results. Maybe there is something to that high blood pressure. Och det är så här, det är en legit fråga. Alltså, så här, att bara ha mer högt blodtryck, liksom, kan det typ så här performance enhansa? Eller alltså, typ hjälpa till med recovery eller någonting sånt här. Jag menar, uppenbarligen inte det, är ingen, det är ingen pathway som är värd att ta. Och... Nej, alltså, det är fan true. Det är, även om det skulle vara så, så tror jag att det är fucking värre än trembolone sandwich. Fast sen, Nasser som fucking Bati käkade en burk Anadol om dagen.
Ja, alltså han alltså, var det ju... det är helt crazy. Var, det finns ju vissa så här extrema inom bodybuilding och han var väl en av dem. Han, alltså hans fysik, han var ju smart också men hans fysik var helt... Han borde ju vunnit en Olympia en gång. Det är ju så här, det är ju så här, Dorian Yates slog honom i fler poser. Men i de poserna där Nasser vann så var det så stor, alltså han var så mycket bättre. Ja, men det som är det Miss Olympia kan inte ha en alltså front double bicep som ser weak ut. Det är sant. Alltså, men, och det var ju hela grejen med hans, alltså ena hans arm var ju liksom halva storleken. Så det ser ju liksom, alltså det ser som att de hade klippt hans muskler i alltså operationsbordet typ. Ja, ja, det är fucking sad alltså. Vet du, jag tänkte inte på det så mycket förut, men alltså många kroppsbyggare. There's a lot of fucking wonky shit going on with the bodies. Det är mycket wonky shit. Det är mycket wonky shit. Det är mycket knölar, det är mycket konstigheter liksom. Och det... Man fattar ju det sen också, jävla lätt där. Bara ha typ så, alltså, ifall någon, inte jag då, skulle ha en dålig injection, bara råkade ut någon lite för tidigt. Bara fuck, nu är lite olja i fettet, nu kommer jag ha en knölar i en vecka typ. Så det är det som man kan inte predikta. Vissa gånger drar du ut någon en sekund innan, alltså för tidigt typ, och sen så, ja, har du en knölar. Ja, alltså så här, men det är så här. Jag snackade med Bass om det. Och Bass sa att han har kommit fram till att om man har en dålig olja ska man inte fucking envisas och tänka jag betalade för det här, utan man ska slänga skit. Jo, det... han sa det för att vet, om man får en dålig knöl. Bass i alla fall sa att han har inte fått någon ärrvävnad av själva nålsticket. Utan om han får ärrvävnad eller har det någonstans, då skulle det vara på grund av en dålig fucking olja. Alltså man får ju ärrvävnad när man pinnar, fast det är ju liksom om man pinnar. Ja, om man pinnar liksom. Men fan tänkte jag på. Ja just det, ja, men labbrottan hade ju det. Det var ju många år sedan nu. Men han hade ju en olja där han visste om att han fick feber 6 timmar efter han satte. Men han envisade sig för att han är fan betalad för den jävla oljan. Ja. Så sex timmar efter jag hade tagit, alltså, eller bara labbrottan hade skjutit den oljan. Var det direkt Alvedon och sen bara typ. Ja. Yeah. Alltså bara direkt liksom så ta Ipren Alvedon och bara typ. Alltså, det är så här, man kan läsa på hur mycket som helst. Bass hade läst på en del innan han började. Men du kan inte veta allt. Nej. Det går inte. Och någonstans säger ifall någon bara... Jag får ju frågor rätt ofta. Eftersom att jag har varit öppen med att förut så tog jag lite grejer. Så får jag frågor. Jag får först och främst fråga inte om källor. Fråga inte ifall det märket är bra eller det märket är bra. Jag vet inte. Jag är inte insatt liksom. Som jag sa, jag håller inte på längre. Så fråga inte om märken och skit. Men någon kommer liksom till mig och är så här jättenojig över någon liten sidoeffekt av ett preparat. Säger typ... Och bara, jag vet inte ifall liksom märket på den här Clenbuterolen är bra. Jag tänkte börja på 10 stycken. 10, är det mikrogram eller milligram? Mikrogram. Jag tänkte börja på 10 i alla fall. Jag bara, alltså, om det är så extremt nojigt för att någonting ska gå fel och du ska börja på så låg dos. Alltså, jag vet inte. Liksom, saker kommer att gå fel förr eller senare. Och det är bara oundvikligt. Varje tillfälle du gör någonting, väldigt liten sannolikhet. Men det kommer ske så frekvent så att saker kommer gå fel. Liksom. Det... Jo, det är oftast så brukar det ju vara så att man börjar lite milt, men sen så märker ganska snabbt, shit, vad fan var jag rädd för liksom. Och sen så, ja. Alltså jag vet inte, det är nog väldigt individuellt också, för att vissa tar väldigt lång tid på sig och höjer aldrig. Vissa bara oh shit, jag överlevde, och sen bara blasteroni, macaroni, tremboloni, sandwich. Vissa jag som sagt började med 250 mg test och ser mycket resultat från det, så fattar jag ändå varför man inte skulle gå direkt till typ så ett gram. Ja, jo. Även ifall man kanske, borde. Nej, alltså, får man, allting handlar ju om, detta är i alla fall vad jag tänker, att allting handlar om vilket tempo får man resultat i. Får man resultat i tillräckligt högt tempo så man är nöjd med det, ändrar man ingenting. Men om man känner att, jag bygger ett visst tempo och jag vill nå en viss destination till en viss tidpunkt och det här tempot är inte högt nog, då får man kanske ändra på någonting. Och sen om man tänker, jag vill ändra på någonting, jag vill få högre tempo, och sen så inser man, shit, mitt hår håller på att fucking trilla ut, eller jag håller på att få bitch tits, eller alltså jag klarar inte av, jag har sån jävla ångest liksom, eller vad det än kan vara, då får man ju anpassa och får man ju acceptera, holy shit liksom, jag ska bli inte Ronnie Coleman 2026 liksom, det... Ja, i alla fall dagens pass.
en bröstövning, isoleringsövning, 3 set ish, pump inte till failure, som vi sa innan, det handlar om att pumpa idag, så vi ska få en saftig bröstpump. Sen går vi vidare till någon variant av sidolyft eller någonting för axlarna, också isolering, 3 set där också ish, få en pump helt enkelt, och sen så är det armar som gäller. Och armar, det jag gillar i alla fall, jag har alltid gillat bäst att winga armar, och det har alltid blivit bättre. Om det står exakt vad jag ska göra på papper, så har jag aldrig fått bättre resultat än när jag går in och jag bara, den där stången där borta i hörnan, den kallar på mig. Jo, det måste vara jättetråkigt att inte kunna alltså, styra sitt armpass. Det känns som att alltså, lite fucking wiggle room måste kunna ha liksom. Alltså, vad fan. Ja, du kan säga, man kan säga, ja, men jag ska köra 5 set biceps och sen bara, alltså, för, jag menar, det är inte så, bara att du har hittat den optimala bicepsövningen med Dr. Mike Missertal, där du ligger ner på en bänk helt fucking platt. Och fucking snappa av bicepsen i båda ändarna, både ja, den som fäster vid axeln och den som går ner. jag kan inte låta bli att anledningen varför jag inte kan låta bli att rösta Mike Israetel är för att han pratar som om han alltid har rätt. Han pratar som om, alltså han är smart och han kan mycket, men han pratar som om han alltid har rätt. Och sanningen är att ju mer insett man blir och man lyssnar på dem, för det finns riktiga experter. En kid som lyssnar på Mike Israetel, och det låter så fucking rationellt, och dessutom så kommer han mobba skiten ur vem som helst som inte håller med dem. Ja, exakt. Han mobbar skiten ur dem. Han är ruthless. Det är lätt att tro att allt han säger är rätt, men det är stora nivåskillnader mellan till exempel en Mike Israetel och en Hani Ramel. Ja, det är extrema nivåskillnader. Det finns ingenting som en Mike Israetel som kan komma med till en Hani Ramel som inte Hani Ramel redan tänkte på 2002 när... Alltså jag menar, det som är du pro, så skaffar inte Mike Israetel som pro, är coach menar jag. Nej. Alltså det gör jag i alla fall inte gjort. Jag, det finns vissa sådana saker som typ han inte förstår varför det är. Du vet, om man säger så här är det i verkligheten. Mm. Detta funkar för alla. Mm. Du kanske inte vet varför det är ris och kyckling, men det funkar för alla och alla får bättre resultat. Jag visste inte varför man skulle äta clean när jag började göra det och sen fick jag resultat. Och då inser jag, okej, jag väljer resultaten över att jag vet varför. Yeah. Mike Israetel gör saker för att han ser att det här borde inte vara något konstigt. Mm. Och sen så vägrar han att släppa det fast alla andra vet om att det där är inte optimalt. Men han vägrar att släppa det för att han själv inte ser vad felet är. Jag vet inte, annars jag gillar att rosta honom är i alla fall för att... alltså han, jag har lärt mig mycket av honom, för jag hade en period för det kan det vara 5 år sedan kanske. Långt bak innan han exploderade. När jag lyssnade på honom och lärde mig hans koncept och principer och sånt som han hade då. Så han är liksom, han är bra på många sätt. Jag bara kan inte låta bli att rösta honom nu för att han har blivit en fucking kult. Jo, men alltså han och Greg Doucette, de ska fan inte ha det alltså. Alltså det är det att de är så fucking elaka. Ja, de är bara taskiga du. Jag hade inte velat sitta i en diskussion med Mike Israetel. För att jag säger någonting som han inte håller med om, så hade han gjort allt i sin makt för att få mig att låta riktigt jävla korkad. Alltså om man någonsin tror att man har ett dåligt liv, bara var glad att du inte blir så i hans nära cirkel typ. Det har varit ett helvete. Jag gillar det, alltså. Lyssna, de är smarta, det är bara, man kan någon kan vara smart och man kan acceptera, okej, du är duktig och så vidare. Men jag bara gillar inte din fucking personlighet. Och du vet, det är också en sån grej, det är såna små saker man kan störa sig på. Men Jared Feders, alltså han är från samma. Samma, han är också en sån här rätt smart kille, väldigt metodisk och så vidare. Han körde ett pass med Hani Ramblad och Hani Ramblad skulle coacha honom. Och han kunde inte sluta prata. Bara mannen fattat det. Du som ska lyssna nu. Yeah, what the hell? Och sen vet Hani Ramblad sa bara typ ingredienser i sin sån intra-workout och någonting så här. Och Jared bara hörde bara ration mellan typ kalium och sodium. Och han bara, that's smart. Bara, you're a smart dude. Bara, yeah no shit Sherlock. Det var så kul för det var så omvänt. Det var typ Jared Feders skulle bekräfta att Hani Ramblad hade rätt. Medan Jared Feders är den som borde söka bekräftelse. Jo, nu har borde ändå industrin ha fattat att han är den bästa coachen. Och det går inte ens att argumentera liksom. Hani Ramblad är tveklöst den bästa. Alltså det är också en sån sak. Folk säger bara, ja men han coachar, var de med bäst genetik? Men först och främst, varför ska han slösa sin tid på någon som inte har genetik? Det är ju jävlar, Men sen så kollar man på dem med bäst genetik. Och alla som kommer till honom blir så fucking mycket bättre. Mm. Kolla vad han gjorde med Chris Bumstead. Rakt framför näsan på alla. Mm. Alltså Chris Bumstead förvandlades med Hani Ramblad. Mm. Så jävla mycket bättre. Jay Cutler, som alla trodde var på väg ut, som bara blev sämre, gick från Chris Acido till Hani Ramblad, och Hani Ramblad fixade honom och han kom tillbaka bättre än vad han någonsin hade varit. Jo.
det är inte slump liksom. Och han har en look. Han sätter en look på sina biljetter. Hans look är så alltså den looken Jeremy Bundy har. Den där... den där insulin, snus, den där, fucking tunna... fucking insulin, test suspension, pumpen. Ja, det är så här pre-workout, men ingenting... det är inte koffein liksom. Alltså det är liksom så fem olika androgens. Ja, en jävla häxblandning alltså. Men mannen, alltså får man möjligheten... Ge Honey Rambot mig någonting. Då behöver jag inte veta vad det är. Jag tar det, man. Alltså, och så länge det är naturligt såklart, för jag är ju nätig. Ja, oh, ja. Men bara skulle tagit vad som fucking helst. Om Honey Rambot säger du, man, nu är det 150 gram slin och du ska dricka den här superkondenskolhydratdrycken. Mannen, life on the line, jag litar på Honey. Du ska leva på morosjuice nu. Bara, okej. Fy fan. Fucking nice. Vi hoppas nu att det finns faktiskt en chans, eftersom att vi är så pass sen tid, att bara bli vi på gymmet. Det kan också hända att det är andra där, vi får se. Mm. Om det är bara vi så är det ju deathcore. Ja, vi söker. Antar jag. Det grejen är man kan välja musik själv, så att vi får söka på... Jag har sökt på non-copyrighted metal music. Ja, som man kan ha i bakgrunden. Ja, okay, exakt. För jag pallar inte för... Alltså, jag menar, visst, jag hade väl blastat Suicide Silence, liksom, men... Men jag menar, copyright... Det är inte värt. Nej, det går inte att spela. Jag får inte spela upp videon, liksom. Nej, det är så... Nej. Det är så skumt också här med YouTube. För det finns ju... Alltså det kan vara såna byrås som kan copyright strika åt alltså en annan person utan att den personen ens vet om det. Va? Och sen tar de fucking pengarna. Alltså det är fucked up det där. YouTube har liksom jättemånga olika lasers med folk som gör det som har tjänat liksom hundratals miljoner dollar. Ja, det känns som en sån, du vet, typ hur så här, hur skivbolagen behandlar sina rappare typ. Ja, det känns som en sån riktigt så här bara I'm a protect you. Alltså bara, du vet, så står han upp för alla den personens rättigheter, men tar typ så här pengarna själv och går därifrån. Yeah. Det känns som en sån grej. Det är rätt fint här. Just den här vägen är rätt så fin. Jo. Jag vet inte ifall det är fint överallt annars här, för jag är ju inte här annars. Du har ju köpcentrum, right? Det är väl typ så... Ja, kanske inte. Vem vet i denna... Vart vi nu är i Smålands djupa skogar. Fullständigt okänt. Ingen som vet vart fan vi gymmar. Och om du vet vart vi gymmar så är du på vår sida och du låter inte Måns veta. Ja, det Var inte som fucking Måns, mannen. Var inte som Måns som tittar på videon men inte prenumererar. Alltså, var inte som stalker som stalkar, kollar men inte klickar på prenumerera. Prenumerera, mannen. Var inte sån Måns. Var ingen jabroni. Vad sa du? Jabroni. Jabroni, vad är det? En jabroni. Okej, var ingen jabroni. All right, we are here, so you may cut the camera, så ses vi där innan. Let's go, kom igen. Kom igen. Jag kan behöva höja. Hur tungt var det? Du behöver höja, eller? Ja, det var ganska. Jag tror jag behöver höja då också. Jo. Kan jag sätta dig på 25? Yep. Fibern har fladdrat. Oh, nice. Det är med den här rysk pianavinkeln, du vet. Tio. Det var nice. Ingen aning om hur många reps det blev. Rätt många. Nej, det var många reps. Den vinkeln när man kör biceps här. Yeah. Bodybuilders gör bara det för kameran. Ja, ingen fucking byggare kör den övningen. Alltså genuin för att bygga biceps. 100% för kameran. Let's go. Det där är rätt tung vikt. Den blir rätt mycket tyngre. Ja, det blir bra. 20 istället. Ja. Kom igen, let's go. Kom igen.
Let's go. Kom igen. Nice. Håll upp huvudet. Kolla ifall du kan få bak huvudet. Där ja. Skugga du inte bröstet lika mycket. Plus att det är bra för nacken i vägen också. Kom igen. Bandit. Kom igen. 3, 2, 1. Snyggt. Nice. Kan fan höja också. Du kan höja. Det är fan easy. Det var easy. Vi tar 25 som ni nästa också. Nej, oj! You say. Nice. Ja, den är bra alltså, den är bra. Den är jävligt bra. Good shit. Good shit. Good shit. Kom igen, let's get it. Let's get it. Nice, det har du. Upp huvudet. Boom, där. Nice. Man kan följa med hela svepet där runt. Kom igen. Kom igen, get it. Kom igen, get it. Ja, kom igen. Down and dirty. Down and dirty. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Snusket. Kom igen. Nice. En till. Nice. Kör den sista. Kör den sista. Vi kör en dropset på den här. Dropset. Ja. Jep, jep. Nu blir det lidande. Plocka kameran. Det är stativet, jag ska visa vad jag gör. Kolla. Så du bara drar från här. Fuck. I'm supposed to be a pro. Nytt stativ här. Vi passar kameran istället. Hitta lite saftigare vinklar. Yep. Nasty. Fucking freak, yo. Dirty. Droppa det. Snuskiga fucking reps. Snuskiga reps. Let's get dirty. Let's get dirty. Let's get retarded in here. Let's get it. Det är ditt fucking sätt nu. Nice, kom igen. Kom igen. Get it. Kom igen. Sista. Det är sista för dagen. Squeeza. Nice. Droppa den. Kom igen. Märker jag värsta tekniken med kameran. Kom igen, let's get it. Boom. Nice, kom igen. Kom igen. Let's get it. Nice. Kom igen. Kom igen, två till. En till. Nice. Första övningen.
Kom igen. Kom igen. Mata dem. Mata dem. Nice. Bra sätt. Bra sätt. Han bara fortsätter. Det är ett bra sätt. Det är code for you're good. You're good, bro. Kändes för bra och inte. Det var för dålig kameravinkel. Det är så jävla svart. Ja, jag kan fixa det. Let's go. Två. Tre. Kom igen, mata dem. Kom igen. Kom igen. Nice. Hej. Hellre. Yeah, ett sätt till. Ett sätt till. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Nice. Good. Bra sätt. När du pillar på skärmen så ställ du in att den ska så här zooma på, eller zooma men skärpa på vissa sätt. Vända vi så här. Detta är lättast. Nu. Sista. Yeah. Precis när musiken slår. Perfekt. Du ska ut i krig. För ditt fosterland. Om ni inte får en juicy pump nu. Vem kommer komma då ihåg dig? Ingen kommer ihåg en man utan en saftig pump. Om du begraver dig i en liten kista. Är du gay? Not that there's anything wrong. Yeah. Biceps eller triceps? Vi börjar med triceps. All right, let's go. Come on.
Kom igen. Kom igen, keep them coming. Keep them coming, come on. That guy, shit. Höja vikten nästa eller? Ja, jag kan inte höja. Du kan inte höja. Jag körde lite fel nyss. Ja, det gjorde du fan. Kunde inte det bli eller? Jag ska hålla mig borta från fel idag. Okej. Ja, det är bra. Det är bra. You're set. Gå in så du syns i kameran. Alright, you're set, let's go. Come on. Come in. Nice. Bra sätt. Live to fight another day. Jag höjer den lite grann. Det är fucking chock. Iron roulette. Försök hitta rätt ljus. Oh, nice. Jag gillar såna tibor. Tibor. Jag gillar såna där tibor. Såna, ja, såna man har platt om man står på. Såna som är fix. Riktigt sköna. De ligger högt upp på ryggen. Jag minns första gången jag skulle köra den tiboren. Riktigt högt tycker jag. Så försökte jag dra den lågt och det blev helt fuckat. Ja, jag gillar att sitta ganska högt med den där, för där får jag perfekta squeezen. Jag körde här. Ja. Med en liknande för första gången. Jag har alltid försökt dra den lågt. Det har varit pinsamt bara. Arne visade mig när jag körde på Friskis och Svettis. Hans Friskis och Svettis. Ja. Och han bara, ja men han ska bara, ja men jag vill träffa den överdelen. Och han bara, ja men T-bar. Och jag tänkte bara, vad tänker du med Arne? Men okej, okay, det är liksom, vi kan, och han visade. Jag bara, wow, det sitter där. Fuck yeah. Right, let's go. Ditt sätt. Bara känna Gunnamo med fingrarna. Got the water retention. Let's go. Let's go. Fortsätt. Nice, det här var en bättre vikt alltså. Det var bättre flow med denna. Kom igen. Nice, kom igen. Kom igen. Jag var rädd för att du ska trilla av henne. Alltså jag... Helt sjukt, man behövde inte göra det rätt eller fel med den här. Den bara hittade.
Den vinkeln var snygg. Det var fin stretch här uppe. Om man ska ha stretchigt riset så måste man köra över huvudet. Ja, det får jag säga då. Nej, men man får ju bättre stretch över huvudet för att det långa huvudet fäster på skuldran. Ja, ah, okej. Okay. Ja, det går mycket sen. Men man kan få stretch här ändå. Alltså, jag får stretch redan här. Ja, jag brukar bara hänga där. Ja, precis. Alltså, att om man hänger här, man låter den gunga upp så här. Då öppnar man upp stretchen här och sen när man drar ner den så aktiverar man igenom långa huvudet. Ah. När man aktiverar den igenom latsen så tvingar man långa huvudet att aktiveras också för det fäster över där. Ah. Vill du köra ett till eller är du klar på den övningen? Alltså, jag är typ klar. Det är klart. Vill du köra något annat på triceps eller är det biceps nästa? Kör vi biceps. Biceps nästa. Biceps nästa. För första gången på min... Kom igen. Pumpa. Pumpa. Det är bra. Ljuset i den spegeln där. Nice. Det är bra. Jag bara fan börjar känna den grejen i lungan igen. Det diggar ljuset här också fett mycket. Man såg rund ut. Let's go. Kom igen. Den här vinkeln var den bästa. Shit. Kom igen. Fyllig ut. Se fyllig ut. Nice. Ta den vinkeln på mig också. Yeah. Yeah. När mataffären här stänger. Det hade varit nice att få lite post-workout sugar. Det är hög dag för mig nu. Så jag har 800 gram kolhydrater idag. Och jag tillåter en tredjedel av varje måltid. Kolhydraterna därifrån att komma direkt från socker. Till exempel frukt, mestadels frukt. Men ifall jag cravar socker som i form av typ Haribo-björnar. Inga problem. Så jag är jävligt sugen nu på lite Haribo-björnar. Så jag hoppas att mataffären här har öppet lite till. Ska fan ha lite gummy bears. Hell yeah. Hell yeah. Så. All right. Vänta, jag kan hålla. Vänta, vi gör så här. Boom. Så, vad tyckte du om gymmet? Jävligt nice gym. Det var, om man säger så, ingen maskin där borde inte vara där. Nej, men alltså. Det finns en bröstpress som är rätt kass, men i övrigt så... Okej, jag testar inte alla, men allting ser ut. Det var good shit, det var sköna hantlar. Det var inte så att de... Bara helt lösa som på vickan typ. Ja. Rätt fett man kunde slänga på egen musik och så vidare.
Jo, och det var ju nice med att vi är ett litet gym liksom. Så det är ju, jag vet inte, jag tycker mer om mindre gym än typ så 24/7 där det liksom... Mycket människor. Jo, mycket människor. Det känns som att man får inget fokus typ. Mm. Ja, men det känns helt perfekt. Och så nu var det mer människor här än vad det har varit någon annan gång som jag kommit hit. Vilket är komiskt med tanke på att det är rätt sent på kvällen. Och jag brukar inte träna så sent. Men man tror ju att det ska bli lugnare på kvällen. Men nu rätt sent på kvällen så var det mer människor än vad det brukar. Men det var lugnt, alla var trevliga och så vidare. Så det var liksom inga konstigheter med det. Det kom en kille på slutet som kände igen mig också, alltid trevligt. Bara hälsa på någon som bara, ja, sätt dig på Instagram. Det är kul, ibland är det Instagram, ibland så är det TikTok, ibland oftast så är det YouTube. Mm. Men det är kul nu, för nu känner man sig som en kändis rätt ofta. Hell yeah. I alla fall, gilla videon. Droppa en kommentar. Prenumerera på kanalen. Och ha det gött. Så syns vi i nästa avsnitt av Det Dagliga Stålet.